20 grader i skuggan och rejält varmt alltså. Speciellt i solen. Carola har åkt på en av de här årliga, eller det kanske inte är varje år, jag vet inte, kontroller som kvinnor får göra. Och jag håller på att packa husbilen för vi ska åka iväg med husbilen en sväng. Men jag tänkte på en sak. Jag var uppe och vattnade i våra trädgårdsland där uppe där vi har odlat grönsaker och lite sånt där. Och man blir fan... Jag känner att jag får dåligt samvete för att vi ska lämna de här jäkla grönsakerna. Att det blir torrt i landet och att de dör. Och, ja, det vet man får massa jävla tankar. Små chilifrukter där. Man kan ju inte åka någonstans när man har grönsaker. För man får ju dåligt samvete för grönsakerna. Men det är som det är. Det kanske kommer en regnskur. Men det regnar väldigt, väldigt lite. Det regnar nästan ingenting. Här måste jag säga. Så att riktigt bra väder är det hela tiden. Om man ser ur den synvinkeln så är det inte så bra. För vatten saknas ju. Det behövs regn alltså. Men jag fortsätter lasta in i bilen. Massa jäkla grejer som ska in varje gång. Nu ska jag ge mig på det som är i kylskåpet. Kylarna är kalla här, frysen är kall. Så det är bara att börja stoppa in matvaror. Framme i Ljusdal. Jättefint. Nu är det inte vinter. Jag tror det var vinter när vi var här sist. Det var i alla fall stängt. Men de var snälla att öppna för oss. Så att, det är lite skillnad nu. Det är väldigt mycket grönare. Och tyvärr blåser det lite. Och så hade jag ingen öl. Så vi var ju inne på Lidl och handlade. Så då köpte jag Perlenbacher 3,5 folköl. Som man kallar det. Så jag tänkte jag skulle köra en sån. Men sen så har jag fixat en liten virre också. Jag tänkte det är lite speciellt för den här campingen är ägarna som har den här. De är från Nederländerna. Och det hade varit lite kul att fråga dem angående den här campingen. Varför de hamnar här och flyttat till Sverige och köpt en camping. Jag tror det är en gammal camping så de har väl köpt den här campingen och driver den. Så det har varit lite kul att höra historien bakom det. Vi får se om de är intresserade av att prata framför kameran. Och sen har jag tagit med förtältet som jag hade till hubben. Jag tänkte jag skulle se om det passar på den här bilen. Den här är ju högre den här än vad hubben var. Så jag är inte helt 100. Men jag måste ändå prova och se om det funkar. Annars har jag ingen nytta av det. Vi stod i valet och kvalet på vad vi skulle äta för mat nu. Vi är ganska hungriga bägge två. Och det finns grillat har vi köpt. Och så har vi köpt sill. Och så har vi köpt pinsa. Det blev pinsa så jag har dragit igång ugnen. Och håller på och värmer upp den för fullt nu. Jag vet inte hur lång tid det tar. Men det tar 20 minuter ungefär innan den är riktigt varm tror jag. Eller en kvart i alla fall. Och det ska bli gött. Jag känner den chilenska landsbygden. Kullarna där vinstockarna växer och frodas. Solen värmer på och druvorna blir söta och goda. Fan vad det smakar. Det var inget europeiskt vin. Nej, det var jättegott. Var det det? Smaka. Men det var ju dyrt så det ska fan vara gott. Det var mycket smak. Det var lite pepprig. Jag tycker det var jättefint. Fart på den.
ska ta fram någonting och ta med också kanske. Det var någon kvinna som skrev att de hade beställt sådana här tallrikar direkt när de såg det. Ni hade sett på paketet vad det stod. Ja. Har jag lagt den nu där? Är den nu då? Långt där inne. Där var det. Jag ska bara få fram den också. Så. Fantastiskt område där måste jag säga. Den här stranden är ju enorm. Det är en jättelång strand. Och det ser ut som det är ganska långgrunt också. Så om man barn med sig så är det ju helt perfekt. Inte riktigt det vädret man hade hoppats på, tyvärr. Men natten har varit... jag skulle vilja säga att natten har ju varit god, men det har regnat. Jädrar vad det regnade i natt. Alltså. Fy fan, det var rena skyfallet emellanåt. Jag tänkte nu är det dyngsurt inne i yttertältet. Men det var det faktiskt inte. Så den här sanden som är här, det suger nog upp snabbt så det blir liksom inte... Ja, det var ingen fara faktiskt. Det var bara i kanterna så det var blött. Mattan var torr. Det är det goda med ett yttertält om det är så att inte man får in vattnet, så är det ju fantastiskt gött att ha ett yttertält. Nu ska vi ta en liten morgonpromenad med vovarna. Där inne är det en skåpbil som har fått ett träd rakt över taket. Våra egna salladsmackor. Det var fina mackor innan det gjorde sig själv. Mina mackor var inte riktigt lika vackra. Fick du med en mugg till kaffe? Stor recording. I april drog det in en jäkla storm över Sverige. Jag kommer inte ihåg vad den hette nu, men det var ju en av de värre vi har haft i Sverige. Och den har ju lämnat spår överallt här i Hälsingland. Och nu såg vi en bil som har fått ett stort trä över hela motorhuven och taket. Den var ju totalt förstörd. Så att det syns verkligen i omgivningarna. Det är så mycket fällda träd och rotvälter överallt. Men man har redan börjat kapa ner det, så det ligger högar med träd längs vägkanterna som timmerbilarna ska hämta. Jag köpte på Amazon en sån här SIG-kontakt med strömbrytare som är gjord för uppemot 10 eller 15 ampere, jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Och så har jag kopplat ihop den med min pump. Och den här pumpen har jag haft ett tag och jag tycker den har funkat så jäkla bra. Den är inte stor,
Men den pumpar riktigt bra. Och jag pumpar både cykel och husbil med den. Och så är det en manometer här. Och maxtrycket på cykeln här är ju upp till 65 psi. Men här är bara 20 nu, så jag tänkte vi ska i alla fall upp till knappt 40 bak. Nu har vi laddat cyklarna, eller på så här, det har jag inte gjort, men jag har fyllt på med luft i cykeln. Det har slutat att regna verkar det som. Så nu ska vi cykla in till centrum och se om vi kan få någonting i lunchväg. Och nu hamnar vi på en sushi-restaurang, japansk restaurang här med buffé, och det var ju så jäkla mycket folk här inne alltså. Så Carola fick gå in först och ställa sig i kö. Du har plötsligt tungan hänger ut på dig. Ja, den hänger ut på dig ibland. Det ska bli gott med lite sushi. Det är mycket att titta på, Alice. Ja, det är mycket att titta på och lukta på. Så känner du lukten? Lukten av mat. Känner du lukten av mat? Den hänger tungan ut på dig. Kanske inte ser så mycket ut för väl, men det var faktiskt väldigt, väldigt gott. Så har vi lite sushi där också. Jag hade några mer sushi, men jag har ätit upp dem. De här är för gulliga, de här små husen. Man ser dem bara när man kör igenom i vanliga fall, men det var kul att stanna här och se dem. Nu har Carola gått in på Stora Coop här i Ljusdal. Vad har du? Du har händerna fulla med någonting. Är det tid för det nu? Nej. Kan du hjälpa mig? Jädrar vad gott. Ja, stäng av här, älskling. Vad det luktar gott. Hör ni vad det regnar, Holly? Ja. Du, det där är min stol. Du kan få ligga i min knä också då. Oh! Inga myggor här. Vad gott det var med filten på golvet. Samlingen på plats tyngs mer av de allvarliga bitar som finns i det här med. Om du ringer in det till det är egentligen två delar. Nu håller Carola på och mekar ihop 2 stycken rejäla skagenmackor, mackor med skagenröra och våran egenodlade sallad och grejer på. Och så är det så att Alice, hon är tokig i ägg, hon älskar ägg. Och det räcker, Carola knäcker ett ägg så här, ett kokt ägg på bordet, så börjar hon gny, hon blir helt tokig. Så får vi ägg på eran mat då. Det blir gott, jag är riktigt hungrig nu. Jag har legat och kollat på nyheterna en stund, sen så gick ögonen igen på mig sen. Oj, den flyttade på sig. Bort! Jag tittar på honom, han håller på att renovera en 100 år gammal båt. 100 år gammal. Ja, typ. Någon sa till mig någon gång, jag vet inte när det var eller vem det var eller någonting, eller om jag läste, men man ska ju helst inte sätta upp dekaler i starkt solsken. Jag har ju börjat sätta upp dekaler på bilen och det här är så jäkla kul. Det har vi tänkt på länge, men det har liksom inte, det har inte följt sig så, eller det har inte blivit så i alla fall. Men nu äntligen så har jag fixat dekaler och det som jag tycker är kul med de här dekalerna, alltså man kan göra dekaler på alla möjliga sätt, men jag valde att göra dekaler i samma typsnitt som Frankia. Alltså så nära man kan komma i alla fall. Inte exakt som Frankia, men så nära man kan komma Frankias typsnitt. Och så har vi valt att lägga in motorvägen också här i texten. Alltså A1, den här motorvägen som symboliserar ett A. Så det här tycker jag är spännande. Det vi har gjort nu, det är att jag har tagit ett mått från den här
ljusgråa dekalen eller stripesen som går här. Den har jag använt som utgångspunkt och så har jag mätt 10 cm ner på den. Hela vägen bort så långt jag kunde. Motorhome Adventure Mikko Carro, det är en textremsa och sen så är det ett YouTube-märke där också och det är en egen textremsa så den kommer på sist då. Så först tog vi den här. Så jag måttade in, satte en tejpremsa på mitten här och så öppnade vi ena sidan, klippte av bakdelen på dekalen och så började jag och så att säga skrapa med en liten plastskrapa här. Det man ska sträva efter är ju att försöka få så lite luftbubblor som möjligt här. Jag kan säga, jag är ingen expert på detta överhuvudtaget. Så jag bara talar om hur jag gör. Jag säger kanske man ibland, men jag menar hur jag har gjort så att säga. Jag har satt på ganska många textremsor genom åren eftersom jag har haft båtar och jag hade hubben också. Så att jag har gjort det i alla fall 10 gånger i mitt liv har jag gjort det. Det finns alla möjliga sätt att göra detta på. Man kan väta ytan och väta dekalen för att kunna flytta den. Jag känner inte för att göra så. Jag gillar inte det. Inte när det är en sån här smal dekal. När det är stora dekaler då kan jag tänka mig att det kanske är lättare att göra så. Men vi kör torrmetoden om man säger. Så nu är denna fastsatt och jag har så att säga försökt att skrapa ut de luftbubblorna som var. Det gjorde jag på vägen bort. Nästa steg nu är att sätta dit den. När man tillverkar dekalerna så är den här tejpen som är utanpå texten, den är exakt lika rak hela vägen om man säger så. Så man kan använda den och mäta emot den här tejpen. Så vad jag gör det är att jag tar den här lilla dekalen och så för jag den emot den andra dekalen för att få det så rakt som möjligt. Så sätter vi den så. Så är det bara en sax också. Om du klipper av den, om jag öppnar den här. Så. Jaha, det där är en hel dekal alltså. Ja, Det är klart det. Så, och nu kan vi ju ta bort den här tejpen för nu är den fixerad i övrigt här då. Jag lyssnar inte. Kan jag hålla i? Nej, den är så pass lite. Så skrapar man från mitten och utåt. Det är ju nu det roliga, det spännande börjar när man ska ta bort den här tejpen. Och så ska man dra, när man drar av den tejpen så ska man inte dra rakt ut. Man ska gärna dra i 90 grader så här som man drar längs med bilen. Då lossar det enklast från dekalerna. Som magi. Det som kan hända det är att dekalen följer med den här tejpen om man inte har tryckt fast den ordentligt. Och här kommer Frankia Art. Snyggt. Det var ett bra ställe också. Voilà! Fint! Jag måste gå på håll och kolla. Vad snyggt. Det syns, Media att det är fint. syns nästan inte att det är en sån här påklistrad. Det ser ut som det hör till Frankia. Ja, precis. Det blir lite så när det är samma typsnitt också. De här vackra dekalerna, de kommer faktiskt från dekaltrim.se och det är inget samarbete överhuvudtaget. Kolla vad gött det ser ut som fröken har fixat här nu. Här är en som känner lukten också. Skål mina vänner, nu har vi satt på dekaler på husbilen och det blir skitbra. Så jag är jättenöjd. Riktigt snygg, det är våran design också. Vi har tänkt till lite innan och fått till det här med Frankia typsnittet och så med motorvägen i texten och alltihopa. Så jäkla snyggt alltså. Är det de som är ägarna som går där nu? Ja, de ska klippa gräs. En bil med pizzabud till våra grannar bredvid. Jag ser inte mycket ut för världen våran grill längre känner jag. Men den är ju väl fungerande om man säger så. Ny gasolflaska i också. Carola kommer, dels så har jag ju det här chilenska goda rödvinet här. Men sen så kommer hon med 2 små, hon kallar det för godbitar.
2 sådana här småttinga tunna knäckemackor med lite räksallad och lite rom. Och så våran egna sallad också. Och så fint väder. Så jäkla gott alltså. Ja, det är en bra del av livet. Stå så här och ta en liten godbit, ett glas vin och så på med grillen och så grilla god mat sen. Stäng av bara. Man sitter här inne på. Typ. Har vi bajanäsås här? Oliver. Nu tar han smaken. Ja. Det är lite smaken. Kan du ha vatten? Jag kan ta det själv, säger hon. Det går fort att koka upp det. Undrar vad snabb den är, den här induktionshällen. En fin morgon det var idag. Varmt och gott. Vi har packat ner yttertältet och matta och ja, allt packade vi ner igår. Vi var lite osäkra på om det skulle börja regna och det är tråkigt. Det är väl fördelar och nackdelar med sådana här yttertält. Men en av nackdelarna är ju om man behöver plocka ihop det när det är blött och marken är alldeles blöt och sådär. Då blir det ju mycket smuts i det då. Så att vi valde att göra det igår. Och jag tog tiden. Det tog ungefär 45 minuter att plocka ihop tält och bord och stolar och matta och städa och fixa och dona. Det tog en bra stund alltså. Då stressade jag ju inte såklart. Men mycket längre tid än vad jag trodde. Man ser det när man inte har gjort det på... Alltså det var skit. Vi har ju aldrig provat det här. Men... Sen när man ska in alla grejer så måste man ha saker och ting ibland på ett speciellt sätt. Annars får man inte plats med det. Och så höll jag på att meka med det där en stund och hitta bra lösningar för att ha alla prylar. Så att det tar så lite plats som möjligt. Det är klart det höll jag säkert på med en kvart och fixa och dona och plocka ur grejer. Så själva yttertältet tar bara... Ja, det tar 15 minuter att plocka ner och vika och så. Det är alla pinnar ska upp i marken. Alla trådar ska rullas ihop och sådär. Men när man väl har det uppe så är det väldigt trevligt. Hur gott är det inte med sallad från ens egna trädgård? Jag tycker den är skitgod den salladen. Mycket godare än köpesallad. Jävlar vad stora en del är alltså. Det är 1 centimeter. Du ser storleken på de som är där. De är över 1 centimeter. Har det gått åt rätt håll? Så nu avslutar vi nog den här resan. Men jag vet inte hur många dagar vi är borta. 5 dagar. 5 nätter. Och det har varit jättetrevligt. Och nu men nu ska det bli 30 grader varmt igen här. Och nu har vi varit borta 5 dagar och bevattningen hemma funkade 3 dagar. Så det ska bli, jag tror att tomatplantorna slokar lite grann nu. Det är ju värdelöst när man har sådana grejer och man gillar att åka husbil.
Sen ska jag åka till däckfirman imorgon och be dem att skifta faktiskt. Vi ska flytta bakdäcken fram och framdäcken bak, för det har slitit rätt så ojämnt. Vilket jag tycker är konstigt. Vi har bara åkt, vi har åkt 1300 mil och det är dags att göra någonting. Och då väljer jag att skifta från fram till bak och bak till fram. 800 kronor kostar det. Och stort tack egentligen var väl egentligen det sista vi ska egentligen kanske. Stort tack till alla er som har hängt med. Och sen en gång, glöm inte att prenumerera, hypa och kommentera och tumma upp. Hypa får ni gärna göra emellanåt också. Det är kul när man kommer lite högre upp på den där hype-listan. Vi var faktiskt högst upp några gånger på hype-listan. Och det är ju skitskoj, så glöm inte hypa. Ni som kan hypa. Det är inte alla som kan hypa tyvärr. Men det gör man på mobilen där uppe vid kommentarsfältet. Så swipar man till höger och så kan man hypa det. Man har 3 hypningar per vecka man kan använda. Ha det bra, kram på er.